Ja, många svenskar de känner till Centro Forestal Sueco som har varit en samlingsplats under många år. Men nu får man ställa om sig för nu heter det inte så längre. Det heter Boho Club. Det är en stor anläggning som har både hotell och restaurang. Hotellet kommer att öppna nu lite senare under hösten. Men idag är det stor invigning utav restaurangen Boho. Och hotellchef för den här anläggningen det är Marie Rodoni. Hej! Hej! Spännande det här. Jättespännande, det är så roligt. Det har varit på gång länge. Ni tjuvstartar med restaurangen och sen har jag förstått någon gång i oktober så ska de första gästerna installera sig. Det stämmer, vi öppnar upp i faser så att först nu då som sagt restaurang och bar och sedan från 18 oktober så kommer första gästerna för hotell och bungalow och välkomnas. Och sen så öppnar vi upp ytterligare en poolbar-restaurang här uppe senare i höst och även villa och ytterligare hotellrum och bungalows. Men det är fas nummer 3 kan man säga. Väldigt internationellt och restaurangen drivs av en ganska framstående spansk kock, är det inte så? Ja. Diego del Rio som har då, ja han fick ju första Michelin-stjärnan, stjärnan här nere på kusten och är jätteduktig så vi är otroligt glada för att han är här. Och restaurangen, vad är det för meny som erbjuds här? Det är en internationell meny men med lokal andalusisk touch på alla rätter. Och med Diego såklart lite det här fina, finstilta i varje rätt också. Men mycket lokalt, man ska förstå att man är här nere. Och den kommer att öppna för allmänheten, inte bara för hotellgäster då? Absolut. Och nu i fas 1 så har vi öppet då varje dag, 7 dagar i veckan för middag. Och sen när hotellet öppnar så är det från tidig morgon och hela dagen och hela kvällen. Hotellet, ett 50-tal rum, är det så? Det stämmer. Och det är en blandning då av de här bungalows som kommer att vara som våra sviter ungefär med 2 sovrum. Och hotellrum, vanliga hotellrum. Och där ska vi säga att där kommer faktiskt ha lite åldersgräns. Så hotellrummen har vuxna, enbart för vuxna. Och bungalows från 14 år uppåt. Tack så mycket, lycka till. Tack så mycket.